Vi hälsar er välkomna till ett nytt avsnitt av Längs sargen, officiell podcast för nhl.com/sv. Och idag är det inte bara jag, Peter Ekholm, som sitter vid mikrofonen. Vi har celebert besök också i den här podcasten. Seattle Krakens back Adam Larsson. Hjärtligt välkommen först och främst till den här podcasten. Hur är läget? Tack så mycket. Ja, det är bra. Bara fint. Alltid kul när man intervjuar folk och frågar var befinner du dig i Nordamerika? Just nu är vi i Seattle nu på träningsanläggningen. Vi har precis kört ett pass här. Så efter gårdagens match så har vi bara rört på oss lite där ute. Så det är skönt att ha lite korta träningar nu mellan matcherna när det är så tajt schema och sådär. Jag förstår det. Vi ska lägga till att vi spelar in det här på fredagen den 3 april, långfredagen. Ni hade en match igår mot Utah. Gick inte er väg riktigt. Vad säger du om insatsen igår först och främst? Nej, men alltså inte slutresultatet var ju såklart inte vad vi letade efter riktigt. Vi hade en riktigt bra första period. Ledde med 2-1 eller 2-0, jag kommer inte riktigt ihåg. Men sen vet jag inte riktigt vad det beror på. Vi kom ut i andra och inte kände igen oss själva riktigt. Och sen gled matchen ifrån oss helt enkelt. Och det är ju den tiden på året. Det är svårt att ta igen när det rinner iväg. För alla lag kämpar ju för det och alla lag försöker spela sin bästa hockey just nu. Ja, det är ju så. Det närmar sig i slutet av grundserien och slutspelsplatserna ska ju delas ut. Men innan matchen, stort för dig, en lång ceremoni på isen med vad jag tror familj och vänner på plats med anledning av att du firades för din 1000:e match i National Hockey League. Hur var det på isen inför i år? Roligt att du säger det. Jag hade ju spelat i min 1000:e match för några matcher sedan. Vi har ju varit på en jättelång roadtrip nu nere i Florida och det var ju där jag spelade min 1000:e match. Sen har vi nog haft 3 matcher efter det. Så det är som det har blivit utdraget firande. Men Seattle hade gjort ett fantastiskt jobb när det kom till ceremonin och bjöd in familj och ta väl hand om dem. Så det kommer jag vara för evigt tacksam för. Vad hände då ute på isen? Kan du återberätta lite? Jag fick lite presenter och så fick man ju den här kända silverklubban. Så fick även min dotter en liten silverklubba också. Så det var stort för mig och min familj. Ja, du spelade din 1000:e match den 24 mars ju. Lokal tid tror jag det var. Och dagen innan gjorde Mika Zibanejad sin 1000:e match. 2 svenskar i rad, 23 och 24 svenskan genom tiderna. Vad betyder det att komma upp i så många matcher för en spelare? Nej, men det är ju såklart, det blir ett litet kvitto på att man har överlevt och klarat att vara borta så pass länge. Sen vet jag, alltså jag tänker inte så mycket på det. Jag känner mig frisk och hel och pigg och kry och jag älskar sporten fortfarande. Så jag vet inte, det är klart det blir lite speciellt sådär när man får 1000:e matchen runt hörnet. Men annars blir det, man gnuggar på med laget, man försöker vinna matcher. Man är så mitt uppe i säsongen så man kanske kommer att tänka på det mer i sommar vad man har uppnått. Men just nu är det liksom ny match imorgon igen. Och så, man är så uppe i säsongen liksom, så det är svårt att kanske reflektera så pass mycket just nu. Men man får väl göra det i sommar, tänker jag. När du kom över till NHL där i 2011-2012, var 1000 matcher någonting du ens fantiserade om då? Eller hur har tankarna gått längs åren liksom? När du ändå har kunnat och fått tillåtit att reflektera lite. Nej, men jag skulle säga mina första år borta tyckte jag det var väldigt jobbigt och ville nästan hem. Alltså, växte upp i Skellefteå, spelade för Skellefteå, bodde hemma hos mina föräldrar.
Sen flyttar man liksom till New Jersey första åren, kunde knappt prata engelska eller någonting. Så man har ju vuxit mycket som person under åren, men det är klart de första åren var inte helt lätt, det ska jag inte sticka under stolen med. Men man växer ju in i det, man kommer in i språket, in i laget, man får mycket vänner runt om hockeyn också. Så hockeyn ger inte bara hockey utan det ger alltså vänner för livet också. Så det är ju, man får mycket på köpet. Mm. Jag har gått igenom 3 klubbar ju. New Jersey först, Edmonton Oilers sen och nu då Seattle Kraken. Vilka minnen sticker ut så här långt då från karriären? Vi hoppas ju på ett par 100 matcher till såklart. Men vad sticker ut så här långt? Ja, men det är väl alla slutspel är ju speciella. Första målet är ju speciellt. Ja, men sen är det ju olika ögonblick i varje säsong egentligen som sticker ut. Men det är väl alltså slutspelet med New Jersey mitt första år var ju så mycket större än vad man har upplevt hemma liksom. Och då gick vi hela vägen till final. Så det kanske inte var vad man hade räknat med. Ja, men sen bo i Kanada. Spela med kanske de 2 bästa spelarna i världen. David och Draisaitl tänker du på, antar jag? Ja, exakt. Så det är mycket sådana här ögonblick som man kan titta tillbaka på. Men jag älskar min tid här i Seattle nu också. Så det finns mycket bra att säga om alla klubbar egentligen. Och många ögonblick i alla klubbar också. Såklart. Jag tänkte på det, du berättade att du fick lite present och sånt. Lagen brukar ju, alltså lagkamraterna brukar ju ge någonting när man firar någon milstolpe. Fick du något kul från dem som du vill avslöja? Ja, de gav mig en riktigt fin vinflaska ingraverad med alla lag och datum och sådär. Sen fick jag en annan liten present som jag kan hålla för mig själv kanske. Det får du hemskt gärna göra. Vi säger grattis till milstolpen givetvis. Sjukt stort ju, såklart, Adam. Men om vi biter oss fast lite i nutiden då. Kraken, ni är och hugger där på en slutspelsplats med ett par omgångar kvar. Tuff förlust igår såklart då mot Utah Mammoth. Men vad är Seattle för lag, tycker du, den här säsongen? Eller vad har ni varit för lag? Väldigt jämnt lag när det kom till spelare och den nivån. Så tycker jag att vi håller 6 bra backar, 4 bra linor. Sen måste vi, när vi vinner matcher så känns det som att vi alla liksom verkligen jobba tillsammans. Vi kanske inte har den här riktiga spetsen, så det blir ju en riktiga lagvinster tycker jag. Och det är det är väldigt rewarding för allihop. Så det är ett väldigt roligt sätt att vinna på. Sen jag skulle säga att vi kanske är lite defensivt inriktade när det kommer till spelsystem och sådär. Men haft riktigt bra målvakter i år också. Det har räddat oss några gånger. Men i det stora hela skulle jag ändå säga att vi har 6 bra backar och 4 jämna kedjor. När vi spelar in det här så har ni 8 matcher kvar att spela grundserien. Ni är 4 poäng efter en wildcard-plats. Vad säger du om ert slutspel har ju börjat så att säga? Hur är det att vara mitt uppe i det här med måste-match i varje omgång? Nej, men alltså det är ju roligt. Det är klart, man blir ju väldigt... varje förlust tar ju extra hårt på en, om man säger så. Såklart. Vi har haft en ganska tuff stretch nu med matcher där vi inte riktigt har lyckats få poängen vi vill ha. Men samtidigt är det inte för sent och vi kommer kämpa in i det sista. Det ser ju tajt det är. Vinner man 2 så kan man lika gärna vara inne i slutspel igen. Så vi försöker hålla humöret uppe. Och jag tror fortfarande att vi har bra chans. Jag kommer att tro på det ända tills vi är där eller
inte är där. Så nej, vi har ändå bra go i laget, det tycker jag. Vad är det som till slut då gör att ni kommer in på en slutspelsplats? Om du får gissa. Ja, nu måste vi först och främst vinna morgondagens match. Och börja där. Vi har ju med relativt tufft motstånd kvar då, de här resterande matcherna. Men vi måste börja hitta vårt eget spel och kontrollera det vi kan kontrollera. Jag tror vi ska nog titta mer på vad vi kan göra än vilka vi möter och vad de gör. För det känns som att vi måste komma upp i våran högsta nivå om vi vill gå till det här slutspelet i år. Jag förstår. Western Conference är ju väldigt intressant den här säsongen. Det är många lag som fortfarande har en god möjlighet. Mycket tack vare kanske Pacific, att den har varit ganska jämn under hela säsongen egentligen. Inget lag som har stuckit ut. Vad säger du om konferensen i stort den här säsongen? Det är en stor skillnad mot East kanske om man tittar på det hela liksom, där ju bara ett lag än så länge har kvalificerat sig för slutspel. I Central är det ju 3. Så att, vad säger du om Western Conference? Nej, men alltså det är ju många lag som kanske man inte hade räknat med i år som är där, och det är vi inkluderat, skulle jag nog våga säga om man går på förhandstippningarna. Men alltså det är väl lag som Vegas och Edmonton, det känns ju ändå, det ser man ju, de kan ju också slå allihop. Det spelar, jag vet inte om det är så många som vill möta ett lag som Edmonton i slutspelet, även om de ligger där de gör. Så det är liksom, ja, våran division har inte gått så bra, men jag tycker ändå att vi har riktigt bra lag i den. Sen kanske inte de har pikat redan, men jag vet inte. Det finns bra lag, och det är lag som jag tror har chans att gå hela vägen. Men det kanske inte har klaffat för alla än så länge. Nej, vi får se. Spännande vår framför oss ju såklart. Jag tänkte också innan vi ska avsluta. Seattle är kanske inte den plats för NHL Hockey som svenskarna vet mest om kanske. Vad skulle du säga sticker ut med Seattle egentligen? Både som stad och som hockeysamhälle liksom. Ja, men i hockeybiten är det nog atmosfären på matcherna som sticker ut mest. Det är ju trots allt ett nytt lag, men supporten vi har fått här under mina 5 år blir det nu, det är ju faktiskt något jag aldrig har sett tidigare. Även i motgångar och i medgångar. Så den biten har det varit helt otroligt faktiskt. Och det kanske inte så många vet om, men vi har ett enormt stöd när det kommer till fans och att de dyker upp på matcherna. Vi har ju fullt varje match och fullt liv också. Så det är en rolig arena att spela i och ett roligt ställe att spela på. Sen som stad är det ju, ja, det är väl som alla har hört att det regnar ganska mycket, det gör det ju. Men det är mycket natur, alltså man kan ju åka skidor 30 minuter härifrån. Och gillar man naturen så är det en väldigt fin stad. Det låter lite som Skellefteå. Gillar man naturen så är det en fin stad. Ja, nej, men lite så är det ändå. Förutom att det inte har någon snö. Nej, klart. Men nu på tal om Skellefteå, det är ju snart ny runda i SM-slutspelet för Skellefteå. Hur mycket kan du följa det från västkusten och hur mycket följer du? Jag följer hela tiden. Jag kollar så mycket jag kan när det klaffar med. Förra matchserien gick det på våra träningsdagar, så det har varit perfekt faktiskt. Då kunde man åka hem och kolla med andra tredje perioden eller något sånt där. Annars lördagsmatcherna brukar jag gå upp med dottern och kolla på helgerna. De brukar ju börja vid 6:00 eller något sånt där. Då kan man kliva upp efter första perioden. Men annars följer jag, alltså jag tränar ju så pass nära dem. Jag tränar med dem ibland på somrarna också, så jag känner ju i princip alla där och väldigt nära vän med många. Klart. Går de hela vägen då? Ja, det är ganska övertygad om.
Kort och koncist svar. Jag ska släppa dig vidare. Du ska fortsätta den här dagen, men stort tack för att du tog dig tid att vara med i den här podden, och stort grattis igen till 1000 matcher. Oerhört stor milstolpe såklart för en svensk NHL-spelare. Lycka till i sista pushen här, det är ju ett par matcher kvar. Så får vi se om det blir någon slutspel för dig och Seattle. Ja, det är bara att gasa på. Från Adam Larsson till Hampus Duvefelt alltså. Vi har bytt dag och vi har bytt medpassagerare i den här podden. Seattle Kraken och Adam Larsson, alltså han gjorde sin 1000:e match. Det har vi gått igenom, och vi har också gått igenom ju med Adam slutspelschanserna för hans Seattle. Men Hampus, en match har Seattle spelat sedan jag och Adam pratade i fredags. Det var i lördags mot Chicago. Förlust 4-2 för Kraken. Och det ser väl inte jätteljust ut just nu med slutspelschanserna. Nej, det gör ju inte det. Jag får be om ursäkt för min röst till att börja med. Och dessutom en svår uppgift att följa efter Adam Larsson. Men på temat, på ämnet, så nej, de har ju 6 poäng upp nu. Visserligen en match till godo, men har förlorat 3 i rad här. Så att det ser tungt ut för Kraken att nå slutspel. Trots en relativt svag, får man väl ändå säga, Western Conference. Jag kikade lite snabbt här innan och såg att många av de lagen som är involverade i streckstriden i Eastern exempelvis skulle ju vara rent poängmässigt, men i alla fall i Pacific Division skulle de vara liksom typ i topp. Så att lite mediokert, många just kring slutspelsträcket, får man säga. Lite så, men det börjar ändå bli lite lag som blir slutspelsklara här nu i West, som vi hänger kvar där. Colorado, Dallas och Minnesota, alla från Central har säkrat sina platser. Pacific desto jämnare, som du var inne på. Oilers, Ducks, Golden Knights 87, 86 poäng när vi spelar in det här. Det är ju fortfarande ovisst vem som kommer ta hem den där divisionstiteln med 5 omgångar kvar. Ja, alltså de här 3 lagen i Central, de hade man väl kunnat i princip fylla i med tuschpenna för ungefär någon månad sedan, känns det som. De har ju varit där uppe och tampas och varit bland de 3 bästa i ligan under egentligen hela säsongen, höll jag på att säga, men under stor del av säsongen. Och det blir en ganska skarp kontrast då till Pacific där 87, 86 som du säger. Och det är väl egentligen inget av de lagen utöver Ducks, om man säger första halvan på säsongen eller början av säsongen, då var ju de ett sån här riktigt utropstecken, om man säger. Imponerade under nytt ledarskap och var, men såg ut att ha någonting på G. Sen har ju de kommit tillbaka lite på jorden, upplever jag. Och Oilers och Golden Knights, som ser sig själva som titelutmanare, har ju inte riktigt nått upp till den standard de själva skulle vilja. Skulle jag tro i alla fall. Så att, det är en svår division. Vad är din take på Oilers, Ducks, Pacific-röran? Vi spelar in det här, du och jag och Adam Larsson spelar in det här i fredags på långfredagen. Du och jag sitter här annan dag påsk. Och det är 2 dagar mellan, och det händer ju så otroligt mycket på bara 2 dagar i ligan just nu. Med Pacific, där man kanske hade räknat ut Los Angeles lite från att ta sig in på en topp 3. Men med tanke på att det går upp och ner för just de här lagen i topp, Edmonton, Anaheim och Vegas, så har ju Kings chansen nu då att med en stark push på slutet ändå komma ikapp Vegas. Visst, det skiljer 5 poäng, men eller Ducks för den delen, men Ducks har ju varit instabila, minst sagt, sista tiden, och förlorat 3 senaste och inte övertygat. Och det kanske är den här orutinen i den här situationen de är i som gör sig påminn just nu då, med att man förlorar lite matcher när man behöver kliva fram och vinna. Det är inte helt lätt att vara bra i avgörande lägen om man inte har varit tidigare. Så det är väl lite det som blir spännande att följa nu då. Det är väl framförallt Anaheim jag ser ska kunna tappa det och hamna utanför.
Men som du säger, eller som jag var inne på här, Kings kommer ju lite. San Jose hade också en bra svit här, men just Pacific om vi pratar om dem, men det är lite långt avstånd. De är ytterligare 2 poäng efter just nu, så att vi får väl se. Det är väl Kings som kan gå in och störa de här 3 då i toppen på Pacific under resten. Men känns det inte lite som att det öppnas upp, alltså det öppnas upp luckor, det öppnas upp chanser för lag att liksom verkligen kliva in och göra en liten run, vinna ett par matcher i rad och säkra sin plats, men det är liksom ingen riktigt som greppar den möjligheten, utan det är så här, något lag vinner 2 matcher i rad, men sen förlorar de 2 matcher i rad efter det. Exakt. Det är liksom så här, delvis är det väl förmodligen för att de möter varandra och är väldigt liksom inspirerade och på så vis tar poäng från varandra, men det känns som ingen riktigt greppar den här möjligheten som ändå ligger, alltså säkra en divisionskrona ligger ju framför dem. Och det fick man ju ett kvitto på att ett lag som Golden Knights är ju inte, de är ju inte nöjda där de är. Kan man säga så? Ja, nej, det är de ju inte. Verkligen inte. Och vi kommer komma in på det sen också, men det är ju många som inte är nöjda med vad de är. Edmonton är inte heller nöjda. Även om de leder just nu så är det inte de nöjda med vad de står spelmässigt kanske. Nej. Men om vi ska säga ett lag ändå som har tagit lite chans och ändå gett sig möjlighet att ta sig in, det är ju St. Louis Blues. Jaha. Som nu natten till idag vann mot Colorado Avalanche och tog sin 6:e seger på de senaste 10, och de har 8 poäng i 8 och i sina senaste 10, och nu bara 3 poäng efter en wildcard-plats. För det är ju de får rikta sig in på oss naturligtvis. Det är ju Nashville som har den just nu, den andra, 81 poäng. Blues 78. Det är ju ett lag ändå som har sprattlat till här på slutet. Ja, verkligen sprattlat till. För sent kanske vissa skulle tycka. Jag vet att fans i ett sånt här läge, de vill ju sällan hamna liksom det här skiktet precis utanför slutspel, utan för fansen är det ju lite så här, antingen vill man vara ett givet slutspelslag, eller så vill man ju kanske då att laget går eller hamnar på en plats där de får ett bra draftval, eller vad jag menar. Hamnar man utanför 2-3 platser utanför, då får man ju välja här mitt i draften liksom. Man får ingen slutspelserfarenhet, men man får heller inte den här kanske riktiga spelaren som kan göra skillnad, göra det där lilla extra så att säga. Så att jag tror att för Blues, för coacher, för spelare, så är det ju såklart liksom, de är ju nere i skyttegravarna nu, om man säger. De är ju verkligen spelar för varandra och tror på det här. Men jag kan tänka mig att fansen känner lite så här, men too little too late liksom. Vad var det här spelet i januari, eller när man hade verkligen kunnat ge sig själv förutsättningarna att ha en bättre position nu när det verkligen drar ihop sig. Men ja, det är väl som det är. Det är svårt att pricka formen på så sätt. Absolut. Och det är intressant det du säger också. Exakt en månad sedan, den 6 mars, var det trade deadline i NHL. Då var Blues 10 poäng efter första eller andra wildcardet i konferensen. Tänkte väl att nu är det kört. Vi skeppar Braden Chen och vi skeppar Justin Falk, 2 riktigt viktiga kuggar under de senaste säsongerna i St. Louis. Med tankar att vi är nog för långt efter, och nu är de där. Nu är de där. Och det öppnar, men som du säger, det öppnar upp de här flyttarna, öppnar ju upp för andra att kliva fram, de yngre som Dalibor Dvorsky och Jonathan Berggren och Otto Stenberg och Theo Lindstein, och så de här unga som väntat på att få möjligheten får plötsligt, och då händer det bra grejer. Sen om det räcker, man får ju en boost av det. Klart. Alltså unga som tar sin chans, som man kan säga, eller som liksom spelar för sina liv eller sina karriärer, liksom sina, men nu ska jag etablera mig, då det händer någonting såklart. Ja. Men då om det är tätt i West, hur ska man då beskriva läget i East? Just det är olidligt spännande just nu kring sträckan. Nu gick Flyers upp via en seger mot Boston här, upp på 3:e platsen i Metropolitan på 90 poäng. Men Islanders 89, Blue Jackets 88,
Capitals 87. Och vi kan inte räkna bort det riktigt än. Nej, inte riktigt än. Canadiens här i natt. De är 7 poäng efter. Det blir tufft. Det blir tufft, men vi kan inte riktigt skriva av dem ännu såklart. Nej. Men det är alltså precis det du sa nu med att Flyers och även Senators gick upp på 90 poäng. Alltså vissa år har det ju räckt att spela ihop 90 poäng för att nå slutspel. Alltså ofta ligger det ju där omkring gränsen. Alltså jag menar i West så kommer det ju räcka med mindre än 90 poäng med största sannolikhet för att nå slutspel. Men i öst så ser det ju snarare ut som att du kommer behöva typ 100 poäng för att säkra din plats. Och det är ju någonting, jag har inte det på rak arm eller i huvudet när senast det hände, men jag tänker mig att det måste vara relativt unikt att det krävs runt uppemot 100 poäng för att ens ta en slutspelsplats. Men det säger ju ändå en hel del om hur otroligt jämnt Eastern har varit och hur många bra lag det finns. Alternativt att alla är väldigt jämna. Det behöver inte nödvändigtvis säga att alla de här lagen är jättebra, utan de är på samma nivå, om man säger. Ja, förra säsongen var det 3 lag som hade 100 poäng som tog ett slutspel. Just nu är det 4 och vi kommer garanterat komma upp på 5. Kanske 6 eller 7 också 6. I East. Så du är något på spåren där. Väldigt intressant. Och även Atlantic börjar bli nu är topptrion väl egentligen satt kanske med Tampa Bay, Buffalo och Montreal som alla 3 har clinchat. Vi får säga grattis till Buffalo först där som har äntligen brutit den här slutspelstockan på 14 långa säsonger, den längsta någonsin i NHL. Rasmus Dahlin och de får uppleva slutspelshockey för första gången på väldigt länge. Jag tänker vi ska gå in mer på Buffalo i ett senare avsnitt när vi tittar till alla lag som har gått till slutspel. Så vi behöver inte gå för djupt in på deras säsong, men det är ju väldigt imponerande och glädjande för just Rasmus Dahlin om inte annat att få spela slutspel. Har du en kort kommentar till Buffalo bara innan vi tittar vidare på Atlantic? Jag tyckte det var intressant det här. Jag tror att det var Toronto Maple Leafs, inte ägare men nuvarande ledare, ordförande Keith Pelly som sa jag vet inte om vi har inte haft något avsnitt sen Maple Leafs gav sin general manager. Men det jag ville komma fram till med Buffalo var att han sa ju i sin presskonferens där när han förklarade vad som hände den här säsongen, för Maple Leafs har ju missat slutspel. Ja, då sa han att sparkade Brad Treliving som GM också. Det var där de här kom ut. Då sa han att Maple Leafs såg inte det här rycket i Atlantic Division komma. Han beskrev det som att det kom ett tåg med bra lag som helt plötsligt bara blåste förbi Maple Leafs. Och det är väl kanske framförallt Sabres och Canadiens då han refererar till, för att de 2 lagen har ju länge varit lovande och sen så känns det som att nu den här säsongen så slog det äntligen om för dem och som sagt, som ett tåg som blåste förbi bland annat Maple Leafs men även Panthers. De hängde inte med helt enkelt. Det här jag var lite inne på också med att det var många under 27 som drog loket i de lagen. I Toronto har det varit egentligen 2-3 stycken under 27 som har varit bärande. Easton Cohen och Mattias McElhinney. Så att det var lite det också som syftar på att de har inte riktigt hängt med i utvecklingen kanske i Atlantic. Så det säger en del om både nutid men även framtid. Det blir nog tufft att köra en flygande ombyggnation när de 2 lagen har så pass ung grund nu, Sabres och Canadiens. Men hur som haver, Buffalo är i slutspel igen. Ska bli kul att se vad de kan hitta på. De får ju sällskap av Tampa Bay som ju är ett rutinerat slutspelslag, men också Montreal som ju säkrade sin plats här under söndagen. Montreal är ett av de kanske mest spännande lagen i ligan. Andra året i rad de går till slutspel nu med sin unga stomme. De 3 är säkrade från Atlantic, men det finns de som jagar Boston, Ottawa, Detroit. 3 stycken lag inom ganska, Ottawa Senators, Ottawa och Detroit skiljer 2 poäng mellan. Boston har fått en liten lucka.
det var många som trodde på Detroit inför den här säsongen. Kommer det de måste kunna ta sig vara- in till slut? Nej, jag tror inte på Detroit. Och det måste vara så frustrerande att följa Red Wings, för det känns som att det här är ett återkommande tema för dem. Att när det blir vår, när det blir mars och framåt, så oavsett hur bra läge de har placerat sig själv innan, så bara det bara faller ihop. Det är som ett korthus. Jag vet inte vad det är där som ligger till grund för det här, eller vad det är som behöver göras. Men nog kan man väl säga att det är en återkommande trend. Alltså att Red Wings Visst är det. klappar ihop när det börjar bli dags att jaga slutspel. Och Till. nu när Sabres får slut på sin svit med missade slutspel här, så blickar vänds mot Red Wings. Det gör de verkligen. Men spännande utgångsläge, det är ju 11 dagar kvar av grundserien, så att det kommer att hända en del till såklart, vilket ju blir väldigt spännande att följa. Vi skriver väl av och skriver in ett nytt lag här varje dag, känns det som, de kommande dagarna. Så att följ med intresse detta slutspelsrace i både West och East i NHL den här säsongen. Två lag som vi ska diskutera nu har gjort sena tränarförändringar. Intressanta sådana måste vi väl ändå konstatera. Först och främst Vegas Golden Knights sparkade Bruce Cassidy lite överraskande och hämtade in John Tortorella. Ett Vegas som vi har varit inne lite på. Inte helt nöjda med säsongen, ligger trots allt 3:a, och så gör man ett tränarbyte i slutet av en grundserie. Och det är ju inte vilken tränare som helst man sparkar iväg. Bruce Cassidy har gjort det bra i Vegas, men inte fått att gå hela vägen. Och så kommer Tortorella in, som ju fick sparken sent förra året från Flyers. Och just det. nu har ju bara jobbat med USAs OS-lag under säsongen här. Nu kastas han in i hetluften och ser ändå ut att fått ordning lite på Vegas. Har ju 3 raka segrar just nu. Vad säger du om det tränarbytet? Jag har 2 olika takes på de här 2 tränarbytena som har skett. Men om vi börjar med det ena då, Vegas Golden Knights, så tror jag att det tränarbytet kommer mycket av att det här är en organisation som under sin existens i den här ligan har visat sig vara ruthless på engelska, helt hänsynslös i sitt sätt att bedriva affärer. Det spelar egentligen ingen roll vad man har gjort för klubben tidigare eller vad en status är i ligan, utan Golden Knights filosofi är på något sätt: om du inte hjälper mig att vinna just nu, då är du inte värd mycket. Och det kan ju låta väldigt hårt i en liga som annars har blivit ändå lite känd för att vad ska man säga, uppskatta eller uppmärksamma lojalitet och liksom sådana grejer. Så att Golden Knights hanterar sina affärer på ett annorlunda sätt än många andra klubbar i ligan, upplever jag i alla fall. Och jag tror att det här coachbytet har nog varit på gång kanske lite längre än vad man tror, och att tillfället när själva coachbytet skedde är väl valt. För jag noterade att de hade väl någon 1 eller 2 dagars liksom vila när bytet skedde, har jag för mig, eller om det kanske var. Men hur som helst, deras schema precis innan Tortorella tog över var typ att de mötte, om det var 4 eller 5 motståndare i rad som är avhängda från slutspel, eller du vet, sådana här matcher som de egentligen ska vinna. Och verkligen liksom att han fick en tacksam möjlighet att då komma in och få skapa den här coachlyftet som så ofta sker. Lite artificiellt, för att det här är matcher som de ska vinna ändå. Är du med vad jag menar? Ja, absolut. Men men det är som du säger, alltså Vegas, de sätter ju lite, de har inte sin tradition långt bak i tiden som New York Rangers eller Boston Bruins eller Edmonton Oilers eller de är ju unga, de gör sin 10:e säsong nästa år, va? Har det gått 10 år? Gisses. Tror det, va? Och de har ju satt sin kultur att det gäller att prestera, annars så åker man. Så
det är också en kultur i sig och det är en rätt rolig kultur att följa från utsidan för det händer ju Ja, saker hela tiden. Ja, verkligen. Detta Golden Knights. Men nu blir det raka rör med John Tortorella får vi väl räkna med. Och han säger själv att det inte kommer att göras så många förändringar. Och det tror jag inte heller rent spelmässigt, men det kommer säkert bli lite mer fart och lite mer grit på det här laget. Men vet du, alltså vanligtvis så brukar det ju vara, alltså när man gör ett sånt här coachbyte så är det, antingen har man kanske haft en lite snällare sån här players coach och byter in en riktig fältherre liksom som bara sätter ner foten, men det känns, alltså precis som du sa nu, alltså Tortorella, han är ju känd för raka rör liksom. Ja. Men det är ju typ Cassidy också. Så att de gick liksom från en tuffing till en annan på något sätt. Ja, fast det är nog lite mer. Jag tror ändå det är en viss skillnad. Ja. Det tror jag nog. Tortorella kanske har kommit i kontakt med sin mjuka sida. Jag vet inte. Sen, vi får se helt enkelt hur det går för Vegas med det här coachbytet som ju i alla fall, det har börjat bra. De har fått en positiv knuff i rätt riktning. Och vi får se om det håller, hur långt det håller och vad det leder till. Ett annat lag som bytt coach, det var väl kanske mer överraskande om man ser till helheten. New York Islanders, Patrick Roy får sparken. Peter Boer kommer in med bara 5 matcher kvar av grundserien. Jag blev förvånad när jag fick nyheten till mig under gårdagen att de byter. De är ändå, Islanders har legat bra till länge och har väl kanske överraskat lite ändå den här säsongen. Kanske inte vad man skulle säga. Jag skulle säga att de är före schemat där man ska säga i sin... Ja, men lite så. Ja. Och därför blir det ännu mer överraskande att de gör det här coachbytet nu. Jag vet inte. Det är som du sa där med hård och mjuk ledarstil. De tar ju bort en ganska hård, rak ledarstil, åtminstone det man ser utåt i alla fall. Och jag sätter dem med De Boer som känns mer trygg, mer lugn och lite så players coach på ett annat sätt kanske. Även om han också har haft sina bravader genom åren. Men han det har kan ju mindre utbrott på bänken i alla fall. Ja, det har han ju. Det kan också att De Boer, han är en av de absolut bästa coacherna som finns att få tag på. Har jobbat med Kanadas OS-trupp den här säsongen. Gått och väntat lite. Man kanske känner sig, men nu är det redo, det är läge att ta över ett lag och liksom hitta ett jobb för nästa säsong, etc. Och sen var det väl Islanders som mest lockande ut. För ska man säga någonting om Islanders så är det ju ett lag som lockar kanske att coacha. Det finns ett gäng unga spelare, de är på gång uppåt, en bra målvakt. Ska vara med och konkurrera. Och det har väl blivit ett lag som spotlighten lyser lite mer på tack vare Matthew Schaefer bland annat. Så det kanske är en jättekul utmaning för honom också. Det kanske var just det också som vägde över att det blev ett coachbyte nu. Jag har ju en take på det där som är om Golden Knights gjorde sitt tränarbyte för att de är en brutal organisation och inte accepterar medelmåttighet, så är min take på att Islanders gör tränarbytet mer situationen som uppstått. Och med det menar jag att nu när Golden Knights gav Cassidy sparken, så med Cassidy och De Boer på marknaden, som det hade varit under off-season då, nu är De Boer off the market så att säga, då, det hade blivit ett riktigt budgivningskrig kring de här 2 tränarna, tror jag. Och jag tror att Islanders då kände att varför inte slå till redan nu, förekomma den här den här free agency, coaching free agency där lag behöver pitcha, det behöver inte handla om pengar, men kanske 5-årskontrakt, 6-årskontrakt, för de hade ju verkligen varit utmärkt förhandlingsläge båda två. Det är ju sällan 2 så pass starka coacher på marknaden samtidigt, så man hade kunnat spela ut det lite mot varandra där. Så att jag gissar att det kanske var så att Islanders kände
vi vill ha någon av de här och vi vågar helt enkelt inte vänta till sommaren, utan men vi slår till nu. Får vi en riktig så här, en bump, ett tränarlyft och når slutspel, visst det vore roligt, men beslutet baserades mer på att man inte ville liksom tappa möjligheten att signa någon av de här coacherna under sommaren. Fri spekulation. Jag sitter ju givetvis inte i Islanders war room och är delaktig i de här besluten. Men det var en tanke jag hade. Och också ett sätt för nya general managern där, Matthew Darsh, att anställa sin första egna tränare. Och han ärvde ju Roy, om jag minns det rätt. Och vad då bättre än att anställa en så pass rutinerad och kunnig tränare som DeBoer. Nej, sjätte mest grundseriematcher av aktiva coacher just nu i NHL, Peter Boer. Jag tror att det coachbytet kommer göra nytta. Islanders tar sig till slutspel, tror jag, den här säsongen. Är det också ditt slutbud på den här diskussionen? Jag tycker att det hade varit roligt, så jag säger ja, även om deras spel inte har legat till grund för den inställningen. Sista punkten för det här avsnittet kommer vi till nu, och det är ju din lineup, Hampus. Finns ju många heta svenskar just nu, men vilka 6 är det som har varit bäst sen vi pratades vid senast? Längs sargens veckans lineup för avsnitt 15 här, då har vi i mål Jesper Wallstedt. Vi har på backplats för 3:e veckan i rad Erik Karlsson, och jämte honom har vi Rasmus Andersson. Och på forward hittar vi Rickard Rakell, Jesper Bratt och Anton Frondell. Frondell med extra vilken start han har haft på sin NHL-karriär. Åkte ut i SM-slutspelet med Djurgården mot Malmö. Sen gick det inte många dagar innan han flög över Atlanten. Debuterade med 4 raka bortamatcher i 15. Gjorde poäng i, jag tror det var 3 av dem, va? Kom hem till Chicago, bytte tröjnummer för att hylla Marcus Kryger till nummer 16. Som ju Kryger hade under sina år i just Blackhawks. Och sen får han göra första målet i NHL-karriären i den där hemmamatchen i sin första match i nummer 16. Och han har ju tagit den här ligan med storm så här långt från den. Ja men verkligen, och det har varit så kul att följa, för det känns som att det var väl Leo Karlsson senast som vi hade en riktig sån här stor talang som kom in och skapade rubriker under sin allra första säsong. Och jag tror att att döma av hur Frondell har sett ut hittills, och att kanske framförallt att döma av de chanserna han verkar få av ledarskapet där, liksom coacher och general manager, liksom de slängde ju han fick ju börja på Connor Bedards vinge liksom. Och sen så bara, men jag tror att vi behöver stärka upp vi vill ha en 1-2-3 punch på centern, så att men du kan få lira typ andra center bakom Bedard, så det är så här, okej. Så att det är verkligen inget. Nu är ju Blackhawks ute ur slutspel, så att det är ju på ett sätt ett tacksamt läge att det står egentligen inget på spel så för dem, men de tycks ju ha alla intentioner att verkligen men de är ju lika höga på Frondell som vi svenskar är, som säger så här, wow, vilken kille. Nej, det är som du säger, han får ju chansen här och testas i olika situationer och hela den biten. Jag såg någon jämförelse med Jonathan Toews också någonstans. Och det är också ett kvitto på att Frondell har gjort en supersäsong i SHL ju. Och verkligen har den här talangen. Nu är frågan vilken typ av spelare han blir i NHL. Om han blir en offensiv förmåga och attraktion, eller om han blir en tvåvägslirare som verkligen blir pålitlig i alla situationer. Det får ju tiden utvisa, men det som du säger där, 1-2-3 punch kan ju bli häftig om man väljer att gå med honom som center. Bedard, Frondell, Frank Nazar till exempel i en centertrio. Otroligt häftigt i alla fall, och vi lyfter upp hatten för Frondells start i den här NHL-karriären. Ska vi nämna också Adrian Kempe precis på bänken i veckans
Ja, Lineup. 6 mål på 6 matcher Ja. senaste 2 veckorna, 10 poäng. Han har varit het och gjorde 4 poäng här i sista matchen för Kings. Som besegrade Toronto med, jag tror det var 7-6 i sadden när han också var med i det avgörande målet från Quinton Byfield. Han har varit bra och Kings lever kanske i slutspelsjakten just på grund av Kempes form just nu, men precis utanför laget den här veckan. Du, jag sa att vi skulle hålla på en halvtimme, när det gått 29 minuter och 30 sekunder, så att jag tänker att vi ska runda av det här avsnittet och helt enkelt fokusera framåt på de sista omgångarna av grundserien. När vi hörs igen så borde vi ju egentligen kunna gå igenom det mesta av den här grundserien och summera det som varit. Och sen kommer vi ha ett extra insatt avsnitt inför den första rundan av Stanley Cup-slutspelet. Ja, det ser jag fram emot. Snacka slutspel. Kul. Det gör jag också. Vi tackar Adam Larsson och gratulerar honom återigen till 1000 matcher i NHL. Han blir ju den 24 svensken genom tiderna att nå dit. Och vi tackar för att han var med i det här avsnittet av Längs sargen. Ni får ha en fortsatt fin annan påsk. Ni som lyssnar på det just den här dagen, och lyssnar ni på avsnittet senare i veckan så hoppas vi att veckan ser fin ut för er även då. Tack för den här gången.